Jag såg en man som hade gått fel. Jag såg en kvinna som inte hade förmåga att känna skam. Ja, det är inte fantastiskt ändå. Vilka då? Allt. Allt. Allt är fantastiskt. Ja. Jag såg en ung man som ännu inte hade mött kärleken. Vad ska man göra när man har förlorat sin tro? Det är redan september. Mm.